Just nu så ska jag läsa lite poesi som jag har skrivit här tillsammans med några andra goa Göteborgspoeter på ett event som heter Fönsterpoesi som arrangeras av Författarcentrum. Hallå, hallå! Och varmt välkomna till Fönsterpoesi! Ja, det var bara till idé. Det var bara till på kulturstrategisk avdelning. Jag bemärkte impar av italienarna som stod och sjöng på balkonger och bankade på kastruller. Och då tänkte jag, tänk om man kunde ha lite olika poeter som man står i fönstret på lagerhuset. Kanske någon musiker och sådär, va? Anledningen till att vi överhuvudtaget gör detta är att Göteborg ansöker om att bli litteraturstad, UNESCO City of Literature. Om Göteborg blir litteraturstad så hoppas jag att det kan innebära ännu fler scener och fler möten från olika grupper av litteratur. En till stor applåd för Jörgen Lind! De genomsöker åkrarna. De bibliska axplockarna samlar kolbitar som fallit från godsvagnarna. Står vid gräsranden längs de ändliga... Jag tycker alltid att Göteborg har varit extremt öppet och välkomnande och väldigt kollegialt. Vi har alltid haft en... Det är inte så mycket konkurrens om utrymmet, upplever jag. Och vi stöttar varandra. Jag tycker att det är befriande faktiskt. Och sen finns det så många scener och så många som har varit välvilliga mot poesin genom åren. Stadsbiblioteket, Författarcentrum Väst, Forum för poesi och prosa. Det är en väldigt levande litteraturstad. Hallå allihopa, jättekul att ni är här. Mina goa göteborgare. Det brinner i en kyrka nära mig. Och lukten av bränt kött bedövar mig. Revolutioner och krig möts nu av passiv kritik i tidningarna där ditt dåd beskrivs som ett galet hysteri. Vår illusion till utopi möter verkligt lidande... Fantastiska poeter och olika scener som finns här. Bland annat alternativa scener som Ortens konstfestival och litteraturfestival till liksom poesifestivalen och bokmässan. Ja, jag kommer ihåg när jag flyttade hit så tänkte jag det roligaste som hände var ju faktiskt bokmässan och sen alla kontakter kring där. Extra roligt är det att titta på folk som liksom passerar, vad får de till att stanna upp liksom? Så jag vill gärna att typ ungdomarna, jag jobbar ju på skola, så jag vill gärna att de ska få möjlighet att utveckla sitt skrivande och sitt tänkande genom skrivandet. Och de förtjänar att bli sedda. Så se dem som bullar som vi ska grädda, deras kunskap vi ska bredda, styra dem rätt, de har varit missledda. Även barn och i skolan, skapar vi en litteraturstad så är det inte bara poeterna och författarna som växer av det, utan alla de som läser. Tåget kränger. Vi sitter framför fönstret. Eller så står du. Kanske står du bakom mig. Men inte som en fiende, utan som ett träd. Jag slogs av hur fint det är när man får poesin så där bara i vardagen liksom. Jag tror att det ger väldigt mycket. Mm.
Poesi för mig, det är att blöda. Och det är liksom så jag läker. Och, ja, det är så jag bearbetar olika saker jag går igenom helt enkelt. Ja, du brukar prata ofta. Jag väljer att inte kalla oss vi, för så långt har det mellan oss inte kommit än. Ja, du brukar ha ofrivilliga konversationer. Du vet, sådana där du knackar vid min dörr och jag motvilligt öppnar. På vägen hit så gick jag förbi ett krossat fönster. Alltså boken är en plats för poesin i litteraturen. Men hela staden är också en plats. Göteborg skulle kunna ha det som en utgångspunkt. Vi ska liksom, poesin ska finnas överallt. Så nu vill jag att ni ger all er kärlek, alla er applåder till Paxo! Hej mamma. Jag tyckte det var superkul. Det var verkligen en ny idé med det här med fönsterpoesi. Det har jag inte hört talas om tidigare. Eller gjort. Tack för mig. Det har varit som en saga. Bättre än jag någonsin kunde föreställa mig faktiskt. Det känns riktigt gött att Göteborg har möjligheten att bli en officiell litteraturstad.